Välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Bessemer Hockeyfönster. I veckans avsnitt Jack Eichel blir till slut tradad från Buffalo Sabres efter ett och ett halvt års spekulationer. Bradit Kachuck är ny lagkapten i Ottawa Senators och han är den första sedan 2018 att få den rollen. SHL har haft uppehåll den här veckan på grund av landslagsspel i Karjala Cup. Sedan kommer det handla om Boston Ruins och så kommer det även att handla om James van Rijmstig. Ni ska känna er väldigt varmt välkomna till Bessemer Hockeyfönster. Vi börjar med nyhetsuppdateringen. Jack Eichel har slutligen blivit bortbytt från Buffalo Sabres. Han tradas till Vegas Golden Knights tillsammans med ett draftval i tredje rundan i en kommande draft. I utbyte så får Buffalo Alex Touch, Peyton Krebs ett andra rundeval och ett första rundeval om det inte blir topp 10 i den kommande draften. Om Vegas draftval är topp 10 så kommer Buffalo istället att få deras första rundeval i draften 2023. Det tog totalt ett och ett halvt år innan Aikel till slut blev traded. Han har gjort allt han kunnat för att få komma ifrån Buffalo och meddelar nu att han känner sig bättre än någonsin och längtar efter att få göra sin debut för Vegas Golden Knights. Anaheim Ducks sparkade generalmanagern Bob Murray. Detta efter utredningar om att han ska ha betett sig oprofessionellt mot sina kollegor. Ducks assisterande generalmanager Jeff Solomon tar över tills vidare enligt uppgifter. Brady Kachuk är ny lagkapten i Ottawa Senators. Han blir den första att få det ansvaret sedan Eric Carlsson som tradades i den kanske mest uppmärksammade traden på länge, sommaren 2018. 22-åringen blir då den yngsta någonsin i Senators att få den rollen. Det sätter lite press på Calgary Flames, som för tillfället inte har någon kapten. Och Det kan innebära att de möjligtvis utser Bradys storebror Matthew Tkachuk till ny lagkapten i Calgary Flames. Jakob Markström fortsätter storspela i Calgary. Han har hållit totalt 4 nollor och är därmed för tillfället den bästa målvakten i hela ligan. Han har till och med utsett sin den spelare i oktober. Den bästa spelaren i NHL i oktober månad, rättare sagt. Montreal Canadiens fortsätter att gå tungt i NHL. Efter att ha vunnit skotten i första perioden i hemmamatchen mot Vegas Golden Knights med 21, så ledde de bara med 2-0. Detta tack vare ett starkt målvaktsspel av Robin Lehner. Han skulle senare spika igen helt och hållet i de kommande två perioderna. Canadiens fortsatte pressa på matchen igenom utan att lyckas göra mål. Samtidigt var Vegas effektiva och eh, tog tillvara på chanserna som de fick och vann till slut bortamatchen med 5-2. SHL har landslagsuppehåll den här veckan. Det är Karjala Cup Tournament som spelas. Så nästa omgång är först den 18 november, nästa torsdag. Det har egentligen inte hänt något speciellt den senaste omgången och under uppehållet har det heller inte hänt något Väldigt speciellt. Men det kommer att bli intressant att se om lagen förstärker eller förändrar sina trupper efter uppehållet. Nu byter vi ämne, för nu så ska det handla om Boston Bruins. Boston Bruins är ett ori Original Six-lag i NHL som bildades den 1 november 1924. Bruins var det första amerikanska laget att ansluta till, sig till NHL. Boston har vunnit Stanley Cup sex gånger och, de, och det var säsongerna 1928-29, 1938-39, 1940-41, 1969-1970 och 2010-2011. Bruins har även hunnit med att förlora två finaler sedan 2011. Och det var 2013 mot Chicago Blackhawks med 4-2 i matcher och 2019 mot St. Louis Blues med 4-3 i matcher där ett självmål med bara sekunder kvar av den andra perioden och en målvaktstavla i tredje perioden i game 7 blev avgörande. Säsongen 2020-2021 så slutade Boston trea i den covidanpassade East Division och åkte ur i kvartsfinal mot New York Islanders med 4-2 i matcher. Patrice Bergeron är lagkapten i Boston Bruins. Sedan 2020 så har han haft den rollen då Sedeno Chara blev tradad till Washington Capitals Chara hade haft c sedan 2006. Innan Chara så var Joe Thornton kapten. Boston har haft många namnkunniga spelare genom åren, bland annat Ray Bork, Bobby Orr, som är världens näst bästa spelare genom tiderna, och Joe Thornton och tidigare nämnd, Zdeno Chara, bland annat. Bruins har endast missat slutspel 22 säsonger av de 96 som de har deltagit i NHL. Säsongen 20 2004-2005 var det lockout och åtta av de 22 säsongerna var mellan 1959 60 och 1967 68. Sedan dröjde det ända till 1997 innan Boston skulle missa slutspel igen. Det innebär att de har rekord i antal säsonger i rad med slutspel i samtliga lagsporter i USA. Rättare sagt 29 säsonger i rad. När de slutligen missade slutspel 1997 så kom de dessutom sist i hela ligan och vann draftlotteriet. Det var då de valde Joe Thornton, first overall. Thornton blev senare traded till San Jose Sharks 2006. Boston spelar sina matcher i T.J. Garden. Bruins har inlett säsongen 2021-2022 med tre vinster och tre förluster. Nu byter vi ämne igen, för nu så ska det handla om James van Rimestick. Han är född den 4 maj 1989 i New Jersey i USA. Han spelar i Philadelphia Flyers sedan 2008 och är vänsterforward. Han blev draftad två totalt i NHL-draften 2007. Endast Patrick Kane valdes tidigare av Chicago. JVR debuterade i Flyers 2009 och spelade där i tre år innan han blev tradad till Toronto Maple Leafs. 2011 skrev han under ett sexårskontrakt med Flyers för att den 24 juni 2012 tradas till Toronto. Där spelade han i de resterande fem åren av kontraktstiden för att 2008 skriva under ett femårskontrakt och vända hem tillbaka till Philadelphia. JVR har spelat 802 matcher i NHL och stått för 264 mål och 264 assist och totalt 528 poäng. van Rijmstück har spelat 71 matcher i slutspelet dessutom och där har han gjort totalt 31 poäng. Bland annat så var han med när Philadelphia gick till Stanley Cup-final 2010. Säsongen 2021-2022 så har JVR inlett med fyra assist på fem matcher. Förra säsongen så gjorde Van Reimstick 43 poäng på 56 matcher. 17 fullträffar och 26 assist. JVR har en lillebror som för närvarande spelar i Washington Capitals som heter Trevor Van Reimstick. Även han har inlett säsongen med fyra assist på fem matcher. James spelar med nummer 25. Det brukar inte pratas jättemycket om honom heller i media. Han brukar inte göra något som skapar rubriker förutom poäng och avgörande poäng. Det här är det första avsnittet av säsong 2 av Bessemer Hockeyfönster. Ni får gärna komma med feedback på hur ni vill att programmet ska utvecklas. Vill ni att jag pratar om något annat än bara veckans någonting? Ska jag ha Q&A och svara på era frågor? Eller vill ni att jag ska ha med mig en gäst som jag diskuterar saker med? Vilka lag skulle ni vilja att vi tar upp och pratar om? Eller vilka spelare exempelvis? Det får ni gärna komma med förslag på. Men det var det vi hade att göra på för idag. Ha en fortsatt trevlig helg så ses vi i nästa avsnitt av Bessemer Hockeyfönster. Tack för att ni har tittat.